Under SM-veckan så har du en unik chans att kunna lyssna på massor av roliga föreläsare. Under hela veckan så erbjuds det föreläsningar i hela stan, bland annat på Grand, i Knalleland, i Knallerian och här på Textile Fashion Center. Den 2 juli så anordnas det en heldag här som är helt gratis. Du kan läsa mer på smveckan.se.